Sådär, då ska vi börja ploga. Vi får väl se hur vi ligger. Det är en ganska dålig väg där, den används ju bara på vintern. Och så är det mycket berg och sånt på sidorna. Jag tror att det ska gå bra. Sen är den här packad med skotrar hela vintern. Det är en stuga här inne så de brukar parkera här ute och så kör de in med skoter då. Så att är man orolig för om det funkar vid skoterspår eller inte så kan jag säga att det är lugnt. Jag hade ju tänkt vänta egentligen tills det är lite mer snö. Men det verkar inte komma någon mer snö den här vintern så att det var tvungen.
det går ju sjukt bra alltså. Det är någon gång det styr iväg liksom när han tar i en sten eller något. Man får vara lite med. Sen underlättar det ju inte med skoterspåren just eftersom att jag kanske vill hålla en annan linje och så har de kört så man får vara lite med där också. When did we make it so cold? The air is too thick to breathe. I wonder when you're coming home at 4:05. Just where have you been? I can tell from your breath that you've been drinking. Lying seems so easy to you. Just wanna know what you're thinking. Nothing comes easy when it comes to you. You said you wanted to know me, but did you even try? All you do is find new ways to hurt me. You just wanna act like it's fine, but it's not alright. You just act like it's fine. Oh no, it's not alright. No, it's not alright. It's not alright. Remember all those good times? Was it all just a scene? Now all we do is put out the fires. It's not how we used to be. I can sit here and talk about the memories, but I guess that's not what you wanna do. So I just wanna know what you're thinking, 'cause nothing comes easy when it comes to you. You said you wanted to know me, but did you even try? 'Cause all you do is find new ways to hurt me, when you just wanna act like it's fine, but it's not alright. It's not alright. Så där, nu kommer vi snart fram till Vemplan. Jag har ju försökt liksom på vägen in att hålla mig lite till höger. Så på vägen tillbaka så ska jag dra av vänsterkanten. Och det här är liksom typ första svängen jag kör med den här, så att man måste ju säga att den är otroligt lättkörd. Jag har ju som aldrig liksom skottat eller plogat snö innan, så att jag är ju en riktig nybörjare. Det är svårt att hitta en som är så mycket mer nybörjare faktiskt. Men man har ändå kollat lite YouTube och lite såna här videor. Och då är det ju ett problem att ska man fara och ta upp en sån här väg åt en kund, och så, då måste man ju ha en spetsplog. Och då kommer man fram till en Vemplan så här. Och ska man skotta en Vemplan med en spetsplog, då har man ju det man gör. Det är ju väldigt tidskrävande. Så då är det ju fina med den här då, att den är hydraulisk. Så jag kan vika ut den och skotta rakt eller snedställa eller köra rakt fram eller egentligen vad som helst. Så det är ju
riktigt lyx att kunna ha både en spetsplog som är så här pass rejäl, men ändå att man kan dra vändplanerna. Så det är ju riktigt kostnadseffektivt då för en kund att leja mig med en sån här plog. Annars hade man kanske i vanliga fall fått bryta upp vägen med spetsplogen och sen får man hem och byter redskap. Så att man har kanske en vanlig vikplog eller ja, en multiskopa eller vad som helst. Men på den här så blir det ju lite mer 2 i 1 då. Nu vet jag inte riktigt vad den här traktorn orkar. Jag tänker att jag drar av den med spetsplogen några gånger. Så jag liksom får lite öppningar. Och sen kör jag med annan konstellation. Tror vi kör lite diagonalplog här.
Jag måste se också så vi inte lurar ner några plogbilar eller något dike här. Det vore lite. Eller timmerbilar menar jag. Ska försöka snygga till här så att det går att köra skoter. Det är inte så lätt om man kommer med pulker och grejer och ta sig över en plogvall. Nu ställer vi ett litet U så här så fångar vi upp lite snö. Jag gillar att ha plogen så här. Man bryter upp det lite med spetsen först och sen kör man så här. Det känns som att man får till en bra. Man kommer ner liksom och så ser man vad man gör.
Jag är så jäkla nöjd alltså. Det är en fröjd att ploga och skotta när man har bra grejer. Nu har jag för sig aldrig plogat och skottat med dåliga grejer, men jag kan tänka mig. Jag vet faktiskt inte hur länge jag har hållit på med det här vändplan, men jag skulle få tippa på en kvart, kanske 10 minuter, en kvart. Ni kan ju jämföra den kostnaden mot om man hade bara haft spetsen. Eller att man skulle fara och hämta redskap då. Nu hade jag ungefär 1,5 timme hit och 1,5 timme hem. Så skulle man fara och hämta en annan skop och byta, så hade det blivit liksom bara 3 timmar extra bara i liksom framkörningskostnad. Om man nu inte har någon bilsläp och grejer, men man ska ju som ha betalt för det strulet också. Så det är ju ganska värt för kunderna med lite högre timkostnad. För det är inte så att den här plogen är gratis liksom. Den ska ju även betala sig såklart. Och de här plogarna är ju så sjukt populära. Det tillverkas ju inte så många per år eller säsong. Så vill man ha en sån här så är det ganska lång väntetid. Så vill man vara säker på att få en till nästa vinter, så är det nästan så att man ska beställa redan nu. Och den här videon är ju, som ni har sett, i ett betalt samarbete med både YPV som tillverkar de här redskapen och redskapsbutiken som säljer. Så där, men jag tycker att vi hoppar ut och så tar vi en liten genomgång av plogen. Jag ska visa er lite speciella grejer med den här, som kanske inte är så normalt på en standardplog. Nu har vi plogat hela vägen in, så vi är väl halvtid kan man säga, eller ja, lite mer. Som ni ser, nu är den lite utvikt. Vi ska dra lite tekniska specifikationer. Jag fick en del frågor om det senast när jag bara visade upp plogen. Som ni såg när vi körde hit så var det ju infältläge. Då är den typ 3 meter strax över. Så det är ju lagom bredd för att transportera sig. Helt okej i alla fall. Och så viker man ut den så kan den bli som mest 6,5 meter bred. Typ om man ska ta en vändplan. Nu var det kanske lite mycket snö här för att köra på den bredden, men det går ju att välja hela spannet. Sen har vi plogstålen, hela längder. De är hela 20 mm tjock. Och så är det dubbelbult. Och det är ju för att det ska hålla helt enkelt. Den väger ju strax över 2,2 ton. Så annars hade man ju pajat bulten då. Så det är rejält kralliga grejer. Vi kan bara visa lite grejer för att ni ska få se extrem den är. Ni ser ju den här pelaren fram. Om ni jämför den här på en vanlig vikplog så är det ju extrem skillnad. Jag vågar liksom inte ens säga hur bred den här är, men jag hoppas ni förstår. Kolla liksom den här tjockleken på plåten.
Det här är ju inga leksaker, det här är liksom för skogen. Det här är ingenting man får runt och ploga i parkeringen med. Utan ska man ha någonting som håller så är det här som gäller. Vi kan visa lite här inne också så kan ni få se tjockplåten. Ni ser till exempel den här plåten. Den här är alltså gjord ur en bit som är 1 decimeter tjock. Du förstår hur tjock plåt är. Så att det ska hålla ihop. Så det är liksom rejäla grejer. Det här är ingenting man får och knäcker i första stenen liksom. Sen kan det ju säkert såklart hända, men går den här sönder så hade nog allt annat gått sönder också. Så det är en fröjd att köra med. Så vi ska försöka köra lite mer film när jag åker tillbaka. Nu har jag liksom försökt hålla mig till högerkant av vägen. Så att det räcker med att köra en gång ut. Sen får vi se om jag får in på en städsväng bara för kul liksom. Men det är ingenting man måste. Så att det ska ju räcka med att köra in och ut om man gör rätt. Och nu har jag liksom, som jag sa precis, bara kört en sväng in. Försökt hålla mig lite till höger. Ibland har jag varit lite för mycket till höger så jag får ner lite. Men det är väl bara 2-3 gånger kanske det har hänt, så att det har gått otroligt bra. Sen har vi ju kameramannens bil som ni ser. Det är ju inte den... Det är ingen pansarvagn direkt, så att den har lyckats ta sig in direkt, så det blir otroligt bra resultat. Jag är väldigt nöjd. Otroligt fin dag. Nu ska jag skynda mig att ploga så hinner jag njuta lite mer. Alltså det går ju väldigt bra på vägen hem. Nu har jag den andra plogen lite grann så den tar emot kanterna. Jag tror inte att den skjuter över snön så mycket. Men jag ska fara in sen på kontrollvända. Men det går ju otroligt bra måste jag säga. Här har vi både kameramannen, farsan och en vändplan vi ska styra upp. Det var ju för övrigt den här vändplanen jag grävde till. Jag tror vi har en video på den. Och då sa jag faktiskt i videon att det här är bara en vinterplan.
inte stopp. Vi kör lite U här. En del snö alltså. Tänkte att det inte hade kommit så mycket. Det är faktiskt lite snö. Halt under, det blir lite sjöaktigt här så det fryser. Och för vintern var det som en isfläck. Jag måste ju försöka plocka fram så de ser virket, tänker jag.
stand so tall.